Äntligen har Gunni Gunsan och jag blivit sams och döpt grabben Tony. Jag var i förrgår där. Den 28 januari 2017. Jag bjöd han på en alkoläsk, men Mongo kände inte ett skit. Men jag blev jävligt full faktiskt. Så nu ber jag så här mycket ungefär, så här mycket om ursäkt. Ber jag ungefär cirka Lisa Persson om ursäkt för igår. Men nu börjar det gå över då. Nu känner jag mig borta. Men man föddes ju till kleptomål. Så man pillar ju lite på låsen. Och nu snattar jag igen. Ni hinner inte se det ens. Er gamla guldmynt. Er dyra anspråkstid. Brexit, Gunn, Kristel Eriksson, Nordin, Foxy Lady himself. Har knäckt mig. Hon har tagit ner mig. Plockat ner mig som en gammal höna och tagit tuppen på mig. Så nu är man ju ingen bästare längre. Bli som Jimi Hendrix. Så sa en jävligt gammal fantomen faktiskt. Med Ali Cassius Clay var namnet. Men bara till mig ungefär, cirka Lisa Persson. Så långsikten, det där jävla asen, masen, kan du förstå kan? Han sa sig smilt om en fan. Nu ska vi ut och gräva guld. Sen ska vi ut och gräva ner grävtur i Tora Aul. Och gå ut och gräva metmask bakom ladden. Sen ska du ta in bräminsikten. Och fy fan Carl Kalle, men 16. Så nu vart jag både högljudd, hög, aspackad och jävligt full faktiskt igen. För Sig Heiltuna-musan, ett avlägset och så fjärran Sigtuna-land, cirka liksom här. 1000, ja 1000, nej 3000 menar jag. Meter, in och ut, lillmasen säger det. It is the butterfly country. Fjärna i Mogensland. Och ni får ursäkta mig, det är faktiskt en hel jävla kontinent. Som lider av svår inkontinent. Och det är Asien. Så ha den äran, så ha den äran. Jag gratulerar. Men, du kom. För nu landar Foxy Lady. I bungalon. OK bungalon. Rävhona. För hon var nog lycklig. Det djuret då nu äntligen lyckats landa på sandstrand i lilla Ladängen. Som mjukt och gräs hade hon med sig till på köpet. Men oturligt nog hos handlaren Örjan på Hemkök i Rättvik. Men ändå, Örjan! Det är jävligt underlig och konstigt. Varför i hela helvete hemma på Långgården i Långbror och Katt-Titlers dubbel. När moster, Eman är långenes. Jag går, hon har ständigt och jämt otur. Jag har en otroligt stor otur. Så språk alltid män forma med. Ja, kärringe var i spöker. Jag var i spökeri alltihop. Så det spöker där i Fintorp och böcken ramlar ut ur bokhyllan. Till och med mina H.C. Andersen-böcker. Så farsan varnade mig även redan från första stund. Och fy fan Carl Kalle den 16 augusten. Och det är nog sinnessjukt och bär i Finnbåkan. Jaha. Här uppe i byn. Ja, nu är vi 300 meter upp i luften. Bland regngården i där knugen. Här leker vi pedofil och att vi har stånd och leker affär. Och står i telefonkö. Inte heller med Eriksson. Det där jävla för. De har ju såna där jävliga rödrävsburar. Genomruttna är de också. Man börjar rosta fast det är rostfritt stål. Otäcka är de också. De också. Rödrävarna alltså. Så far! Ja, vad vill du min son? Jag kommer inte ihåg det där. Så där säger Björn Göster. Ja. Är det målarfärgen med Tindre tror du, grabben? Absolut. Jag kan inte ge dig några svar i nuläget som vanligt. Inga jävla Jimi Hendrix skriver här inte. Jag slår sönder hela skiten. Kom inte hit med någon jävla dåra sen. Menar du växt ut drängen Kenneth? Ja faktiskt. Säg mig nu du.
Är det en tragedi hela skiten? Växthusdrängen genet. Ja, fan, stalledräng. Stålhandske på motorcykeln, säger jag. Ja, det är det ta med helvete. Sen så körde han ihjäl Olle Larsson och Lela Larssons brorsa. Du är så. Nej, du din jävla. Ingen jävla nostalgi här inte. För nu har jag ändrat mig. Så nu är det ju spikat och klart. Nu drar jag fram den. Jag drar lite så går den upp. Vapenskåpen med älgstudsan. Oh, fy fan, Carl Caroline. En elefantkuk. Nej, din elefantbösta, ditt när. En musdödare. Så nu skjuter jag ett magasin på 3 skott till råttan. Sen så vänder jag på kopparslanten från Falun. Ja, det är en peng från 1634. Alla byxor är inte dyra. Jag brukar få dem gratis av morsan för jag är brukare. Jag har lite pengar. Ja, jag fick dem sommaren 2016. Skingbracka Malucco. Och under luckan sitter Gugglum. Och en som har gren där uppe i Birkirik. Säger göken. Men har tagit in kröken. Det är farsan. Det är den där Thomas Jäken. Fyllot med hjärtsvedet. Den pengen, den ska bli någonting den. Det ska bli en spexförtällning på Södertörns först högskola. Om det är något stormorfar liknande platsen som sätter på Greta Garbo i den stenhårda bak. Aj, aj, aj. Ja, hela skitgolven tittar ut. Så jag sa ju till kärringen. Kärringjävel, du med cigarren i mun. Dra in kukhuvud, för nu åker ju pendeltåg ifrån Villa Väst. Och då så framtidstro. Tro inte ett jota på den jorden. Tro hellre på mig och vad jag säger. Säger jag ju, ungjävel. Nu eller aldrig. För jag har varit korvpockeyspelare i Marabou, tror jag. Och vi mötte Teppen. Anders Teppen. Det är SBA-lag. Men jag knäckte han som en tändsticka i Jula Berus näsduk. Hotellet i Vittis. Man har ju varit med för Eira och Rattja Jöpen där borta i Sollentuna. Så tätt inte stannar. Där i Nordpilen rusar uppåt med Helga Dolin till sikten. För jag kan lura det vart jag vill. Så sa Eira för att jag göker till mig. Mitt eget barnbarn. Till Gotland till och med, sa den där lilla ungen. Till den väldige lillmasen, Tok-Topas, sopkörkarlen. Åh, fy fan, Carl Kalle. Nu får vi nog lov att göra en inventering bland våra yngre, sa jag till Kalle. Men då, Nikar, sa barnbarnet mitt, Jökull. Välkommen till Forröja, kära pack. Med drägg menar jag ju mitt här. Så ska det låta, sa Kalle Moreus till Eira. Jag hör ingenting, jag är som död, sa barnbarnet mitt. Men förut var jag gift med Ingmar Bergman. Men det är ingenting att göra åt. Och ingenting att bråta blod eller blodpalt eller ens lite palt. Potatis i perrun över. Ja, titta bonna vad gull hon är. Där hon ligger på en mjuk Gotlands forsfäll. På Gotland, på Forröja. Ja, jag säger som så. Den där ungen är långt före sin tid. För nu spör hon ju skiten ur hennes och Maurits och postens chef. Den auktoriserade revisorn på Grävlingsvägen i Bromma. Med en jävligt smal faktiskt skollinjal. Oh, fy fan, Carl Carl. Han kan hämta hem till Lövningsvägen med klockan i skolan. God night och sov gott. Så nu sitter man här i en solstol i solens sken på Forröja och skramlar med barkhjulen. Först så stod de i vakt för barnbarnet. Sen så har de stick åt helvete till mongo-bongo-barnet. Så tätt in till stambanan. Du ska avtäckas. Täcket, det drar jag av dig. För nu är det så sant som det är sagt. Jag sitter här i en knullstol i någon knullställning. Det är sant. Så mitt eget barn, mitt mongo-bongo-barn, är här igen. Nu återigen. Och blickar uppåt och framåt genom vindrutan på finnar. Allt och mat och allt. Oh, helgarna. Nordin från Sigtuna tittar ut varje natt. Som en trummis, som en trumskinn på en säck.
ungefär cirka 4 år. Vad sa du nu, lilla kärna? Vem är svennen? Nordin, fläsktina från Åkersberga. Är från Sigtuna men. Och pricken i Gullis morrhår får hon ur sig. Juno, säger det. Det är min gamla stränga piano lärarinna från Sigtuna. Varenda helg i 30 års tid har jag sett mig stå där och vinka när jag varit på väg upp till Bläsch vid vägkanten i gamla Sigtuna med väninnan Urines, urgamla nationalteaterns urgamla jäkterippades gamla. Helga Nordin säger det. Har Tommys mormor fått ett jackiska? Ja, tyvärr. Och det tog djupt hunger. Men jag har ju pluggat i skarprättare så jag har ju knullkökortet kvar. Allt skit man har gjort är ju bortfintat av en ishockeyspelare från NHL. Inte ett skit finns det kvar. Det är bara att slänga skiten på dygnet. Så nu brottas jag tyvärr med Gunnigunsan här på köksbordet hemma i Långgården. Och sexten har glömt kvar en jävla massa 75-år och skit. Och på bordet ligger ett kuvert här. Så nu pular jag ner exet som ett kärleksbrev ungefär, cirka Lisa. Och lägger brudarna i den blåa postlådan här på Gubbängs torg. Ja, så direkt så gifter brudarna om sig. Och Gunne Gunsson flyttar in i ett kollektiv i Hälsingland vid Bollnäs där någonstans. Åmo tror jag det heter. Med granatgunnar och Vera plus pisslurken Svenjon. Oh, fy fan, kar. Så nu känner man ju sig som rödtoppen, en byfåne. Eller som en båtflykting in the middle of Norge, dimma, i roddbåten. Fast tack gode du i trä. Ta i trä, ingen jävla gummibåt här. Skrapa rent trä. För det blir Norway på engelska. Mor! Mor kan ingen engelska. Oh, fy fan, Carl Carl. Och då släpper jag ut mitt eget mongobongobon här, mitt i stan. Jag skiter i allt, jag släpper ut den här vid Globen, ta mig fan. En oäkting, en gökunge, en gucku. Som jag har döpt till pastoralt som jag har pluggat mig till på Vidun. Anders odjuret Brämin Breivik. Så nu ber jag Gun. Så här på det benen där jag satte som en pedestal på köksbordet. Jag låg på Långgården. Ja, det är en fantasi, en dödsfarlig fantasi. Så fly för helvete alla ni bänga i Barnängen. Alla ni på Söderöja. För här och nu i denna stund, Gun, är det Norrbaggen som är ambassadör här på Utöja. Inget svar. Och socialist allt som det. Det är bäst du passar det. Men att duscha har tydligen kärringjäveln glömt. Hörru du, Skavlan. För det här inne bakom pansarbeplåtad säkerhetsdörr är det en jävla dörr. Jag är övertygad om att jag kommer dö här i lägenheten. Ja, allt beror faktiskt på Gun. Det är en rävhona. Som är den starka elmotorn i hela maskineriet. En klurig och lurig och jävligt lurig faktiskt. Men hon är jävligt bra på matematik. Så det får jag faktiskt berömma henne för. Ja, det är Foxy Lady. Foxy Lady. Har hållit om ryggen på sig själv. Hennes egna identitet, beniga rygg. Tavla. För Guns verkliga, ja, det riktiga riksbuspundarnamnet är Pelle. Från Brasilien. Pelle Brasilien, Brännin Breivik. Åh, fy fan, Carl Kalle. Det där hade jag ingen aning om. Inte jag heller, Kalle. Men brukarna, Knullkalle i Vilunda. Bondrängarna med strängteorin på lilla ladängen och i Bläsch i sängarna. Ja, här i sängen retar de odjuret jultomten Anders Bering Brängning Breivik. I tid och otid. Du heter Renjon, du heter Renjon, din jävel, säger han sådär. Var de på åt fången hela tiden. Ja, titt som tätt. Precis som Teppen, Anders Tepp, när han satt en kast mot Leksand i kryss. Men jag pratade med ishockeyspelarna i Leksands A-lag mer än en gång. Jag måste bussa Aldrin i hans spejsade rum på
diskatten number one bort med majstången, ja. Till varenda gott i Finnboka. Jonen, Örjan, drängarna och en helt nyexaminerad, efterbliven, nybliven, utvecklingsstörd gottekvinna. Nu sitter du och leker med kottar. Det är mongokvinnan som är Tommys tjej. Kallad av elefantmannen, lingonbenet Hjärt. Och den så har mynta i den lysande blå kostymen, Rickard Wallenberg, som jobbat med mig där borta på remoten i Arlanda. Men ändå på IT-verksamheten här i Hökarängen, inte långt ifrån Farsta, med höghuset med farsan i. Dö, Wallenberg! Jag personligen tycker att Ren-Jonathan i valfiskens buk låter mycket, mycket finare. Nej, jag ska ut och köra taxi. Men Gunni Gunsson, hon tror inte ett ögonlock på några bibliska berättelser här inte. Det skiter skurkärringen från Finland i. Foxy tänker bara på sitt shit. Ja, det är swingersklubb i Vasastan. Men ändå, här är det någon som har en hörselproppar. Modell bly, jag måste skydda mig mot strålningen. För hur geda mig vad hon skrek till? Stick och brinn! Försvinn, fraktare. För hon har en passare i handen och den är jävligt vass. Och nu kör hon in den i väggen. Och nu gör hon en cirkel. Nu ringar hon in den. Nu är det fast! Så sa tuppen i Villa Väsby och fullt slagsmål utbröt. Och han började veva någonting alldeles otroligt på Barkvägen. Eller var det Kullavägen där uppe i parken? Nej, tumpen har platsen och inte in. Han får sitta på reservbänken. På en sån här fin, fin tillställning. Tuppen ställer bara till det. Kolerisk allt som han är. Exakt! Så sa faktiskt satkärringen till mig på skarpen. Och skarprätta är hon allt, men inte någon jävla skarprätta kör kort tag. Den där kärringen, hon med Allan Ballon. Allt. Stinker dinkan, stinkan, stonkan, städer säkka bom, fyser dompan. Åt en döende gammal, skranglig, stapplande renjon till på köp. Och här utanför Hemköp i Rättvik. Och med Allan Örjan till på köp. Oh, fy fan, jag tror jag spyr. Ja, jag har fått i mig något hemkört. Det stinker finken. Orm och hund. Ja, det är väl inte så konstigt. Det är Granatgunnars gråhund som de har kopplat. Ja, de har strypkopplat den i cykelstället där borta vid den gröna skylten. Vid Coop menar du? Nej, vid Konsum. Nej, vid Systembolag är det. Så nu hör vi hunden skälla. Gråhunden. Någonting i hästväg på Istar. Och de små, små blå grodorna är från Mora. Ja, det är otroligt alltihop de är på. Så vi måste ha med oss far. Ja, far måste man alltid ha med sig på såna här uppdrag, eller hur Tok-Tomas? Man har ju varit med förr, man har haft många hundar, säger Tok-Tomas. Så man vet ju på ett ungefär, cirka Lisa Persson, vad det bobbisarna vill ha. Har du bara ragga brudar nu, Tomas? Mor, ylar kusin vitamin TT, tillsammans med Granatgunnars gråhund och gråsosen. Och vi fan Karl Kalle, den 16:e Gösta Peres Karlenik. Du menar 99 dörrar i Dalaskopsmuseet uppe i Gäspen, Dana Birgit. Så bobisar, nu håller ni er lugna. Ja, det är gråhunden. Håll er undan. Nej, nu skäller hundjäveln ännu högre än igår. Ja, mycket värre, believe me. Exakt det mämte skäller hundjäveln. Och vad fan nu då? Måste jag skälla av mig? Och vänta du, skällde jag. Oh, fy fan, Karl-Karl, skällde jag. Ja, tydligen. Ja, tydligen. Rovdjuret håller sig gömt i sitt gryt. Ja, det är ett hål i jorden. Under jorden. Under jorden. 3000 meter i sydnordlig, nordöstlig riktning. På Bondegatan. På Söder, Rävlyan, ja, det är en fyrarummare, en lyxvåning i 13 miljoners klassen. Men den ligger en trappa upp, det är många trapp till det.
så jobbar tokiga Juno från Bleche. Och hantlangansikten från Finnbocka har ju smält upp en hiss där i schakten mot arbetare bostadsfonden. Så let's go ner på stan och pilla upp låset på ett kyskensbälte. För kärringen. Och sen så snor vi lite godis för damen i slöjan. Ja, det är kvinnan i svart för helvete. Så nu förintas du din lilla jävla. Omöjligt! Energin är oförstörbar, säger Gunne Gunsson. Jaha, då är det bara en lite jävla stor känsla då som flyger iväg. Bye bye känsla, bye bye. Hej då mocken! Och inte kan jag tjappa upp med sån här jävla BP-mack här heller. Och det här fina inuti. Så sa en båtflykting från Iran där han hängde blodig i träd. Det var den upphöjda Abdullahs mask från Villa Väsby. Så Jane Henrik lyfte ju på kjolen. Och sen så lyfte hon på luren där i USA. Närmare bestämt i Seattle. Så Henrik lyfte ju på luren i Villa Väsby. Så Jimi Hendrix hörde mig alla fulla och elaka och skit i det här fallet. De fulla fallen då man vallföll och de dränkte med rödvin. Min egen idol. Bara min, inte Guns. Så tjocka släkten i Seattle, mina släktingar, bara till mina släktingar. Stängde de på nu bot de extremisterna då? Ja, då fy fan kan. Det raka högrarna den här grusgången. Klu Klux Klan-klanen var namnet. Den här singelgrussäsongen. De är ju så extremt överbelastade. På skitranden till att det håller på att rinna över rannen, kanten. Och ut ur skithålet, anus, kallar jag det. The tipping point, pipping point. Där i Vasastan på Singers klubb. Fast bästa polaren, fjantis, smilfinken. Smörar på zinksalva. Så nu känns det som en barnrumpa. Ja, det var något smet. Jag vet inte fan vad det var, men bra var det. Ja, han jobbar som bagare här i Bagarmossen. Gotlands får det. Nej, det är någon som säger att smilfinken har blivit död. Ja, du ska ha ett stort tack i alla fall för den där trasiga filmen. Var det den där fula och skitiga och elaka med Torras Kollas? Ja, inte var det den där filmen med de finska musarna. Mickey Mouse och bullmusarna. Sig Gotlands fåre Mickey Mouse. Än en gång till. Då lovar jag inte reta det för varken Gotlands fåre eller smilfinken eller fjantis. Och så kan vi gå ner till Maxi och ta en bira. Men polan han följer för mitt ex Gunne Gunsson, den finska skurkärringen. Hon har blivit skådespelare nu också. Hon är med i filmen om de finska musarna. Jag gav ju han en riktig uppekutt och så rak höger där på Jespin bredvid Bleche i Övre Gärdsjö i Mellangärdet solar plexus. Men vad hände då du pygmegura? Ja, det gäller dig också Baloo. Nej guran, inga fler giftpilar, slå mig ingen mer. Jag vet att du är starkare än mig, du är stark som en björn din jävel. Hallå, det var inte igår. Kan du inte göra mig en tjänst för gammal vänskaps skull? Militärtjänsten, okej, det ska vara för att det är du då. Tack Balo. Kan du ge kärringen en spark i magen så hon går mitt i tur tror du? Din gamla Björgösta. Nej, på väg att läsa en serietidning uppe när Bargandes. Kalanka står det. Har du blivit blind gubbjävel? Det står ju fantomen i den blå trikon. Och vad fan nu då? Svara mig. Här är elefantmannen på elefantkyrkogården. Gert Wallin i Högdalen. Några kvarter ifrån Dödskallegrottan. Där vrålaporna flockas som kronföretaget Fintlings flockmedel. Giftigt skit. Så de skickar till Afrika. Stackars all MAL-afrikaner i Vasastan. Så är det någon som bor kvar i de djupa skogarna i Vasastan.
Ja, Fantomen, han bor i Vasaparken här bredvid Skovera. Är det sant? Då säger jag jippie. Så svara mig nu, Thomas Di Leva. Är det mitt, bara mitt fuliga och pundiga pundargäng? Ja, rikspundargäng som bryter sig in. Ja, det regnar in också i torp. Först så forcerar de bomben med pundarbilen. För de är ju helt blåsta med den moderna nya elektriska filen. Ja, de är helt körda i bilen. Godnatt och sov gott. I bilen på den slingrande skogsvägen in mot stora och stackars lilla Ladängen. Rätt in i torpet va. Nästan kommer då knäpper jag er med farsans jättefina älgstudsare. Jag har byggt ett dollar dubbelvåningsjakttorn också i en björk. Där brukar jag ligga och röka en fetning och tokarva för mig själv. Och graven har ju färdiggrävda. Så kom inte hit, för här luktar det skit. Så ingen jävla skogskyrkogården 800 grader här inte. Nej, du tack du August. Eller förresten August. Stisse Lillstrimma, hockeyspelaren från Mora som kör det här. Strindberg. Och så Faster Astro. Givet. Det var inte igår Faster Astro. Nej, det var i förrgår Faster Astro. Du vet, det var på Långens gård. Långt ifrån. Det var flera meter att jag höll på att mista hela skiten och 30 torrskor. Och Jimi Hendrix-fodralen. Jimi Hendrix-fodralen, säger Birgit. Ja, det var nog bråk det. Och mitt eget, bara mitt mongo-bongo-barn in the middle of no bilväg. I de djupa skogarna, menar du, i stora tur. Tyst. För Tommy har blivit trummis i de djupa skogarna. Så sig smile ekar för helvete från jakttornet. Där grabben sitter och trummar på en rostig plåtburk. Så polishelikopteri hypnotiserar ju grabbjäveln direkt till platsen med ljusets hastighet till och med. Till Lövenäs. Dan Eman är Lövenäs. Eman Dan är Lövenäs. Polis got the number one. Bottne majstången. Och på den tiden gick det riktigt bra för mig. Fattar Thomas. Nej, inte du jäken. Men lilla Johnny jäken. Okej, för den där lilla ungjäken fick jag aldrig någon stopp. Och inte Tyson heller, matsala. Så var? Och av elden nu då? Mor! Av svintur nu igen. Går ni på lotte och var ute stilla istar? Du är en idiot, pappa. Nej, det är sant, Tommy. Riktig bungalow. Ja, det är ball faktiskt. I skittrista och asfula Fristad i urtråkiga Vilda Väsby. Dit får du ta första bästa tuben, tunnelbanan. Då kommer du till T-centralen till morgon. Sen går du upp för trappan. Du ska inte ta rulltrappan som går i motsatt riktning. Då kommer du till pendeltågsplattformen. Men när du har kommit för trappan till perrongen, då utlyser jag en kraftig varning. För resan är lång. Någonting i Prärieexpress liknande stil där borta hos Midnight Oil i Australien. Men Mongo, titta inte. Han är precis på pricken lik min morbror Yngve Olofsson. Får jag säga det själv, Tyson? Lokalsinnet är rika med ett plus minus noll. Så morbror Yngve och polarna och släktingarna hamnar ju på en skärgårdsbåt. Berger Jarl eller vad fan det stod på mässingsskylten. Och Tommy gick det helt åt skogen. Ja, han gick verkligen vilse och hamnade på Cinderella. Ja, det var bruden där du var med. Så jag tog ju taxin direkt till vikingbåten. Ja, där satt man på soffan. Med soffan. I tv-soffan. Med Tompagubben. Och hela tjocka släkten. Ja, de är jävligt tjocka. Och breda om baken. Den bredaste om baken är så fin. Ja, vi hade riktigt trevligt och satt drack läsk. Mormor Frida var med Saturnus.
och det var riktigt upplyftande faktiskt. Men en silverhingst från E10an spåra ur. Vinden från kinden, Camp David Ware och Kardix älven, Bernt Nilsson. Så han har ju fått lämna hus och hem och de har skickat han till Birkirlings. Enbart för att urinen har börjat på komvux. I Vilda Väsby. Skarprätta linjen, jävligt vass faktiskt, tvåårig. Så hon har ju befogenhet att skarprätta och kör, skarprätta körkortet i fickan. Så morsan studsar ju upp där från stolen på båten med ett högt hopp. Ja, morsan är vig, väldigt vig faktiskt. Som en katt ungefär, cirka lilla. Så hon högg huvud av Tommy. Ingen, helt utan skrupplar. Så ingen jävla ADHD här inte. Hej då, sa jag till Tommy skalle där den flög i luften i det blå. Hej då, sa dödskallen till mig. Där den flög i luften. Sen dess har jag inte sett till, grabben. Ja, du morsan, med dina jävla stiletter i telefonlur. Och farsan med sina jävla raka högar. Du är för full, baba. Och snacka knulla och jävligt läskig faktiskt. Varför ska du hela tiden bara böge med Eva Granström? Hon får skölja sig själv för fan och inte ha tunnelbanan hit. Och min mamma då? Vi redan har en kille. Mammas nya kille. Ringen. Kungen i sängen. Ja, den där så ständigt trakasserade, överspända militären. Översexistisk hjärt. Och så vrål mikrofon kromosom gott. Trisomi 1, Gun. Det är Eira Flatja Jökull. Barnbarnet din pappa. Bara ditt pappa. Det har du alldeles rätt i, Tony. Hennes morbror Tommy säger det. Antingen så är det mot mig, pappa. Eller så är du för mig, pappa. Du är en idiot, pappa. Tack ska du ha för det, ditt mål. Bara mitt. Eget mongobongobarn. Du ska få igen. Jag vet var du håller hus. Någonstans. Till och med var du bor. På Söders höjder. Barnängsberget. Och det är lika högt som Kinas högsta kulle i Skåne. Vad är det? Ring, klocka, ring. Ring, klocka, ring. Svara ditt mongo. Ring, klocka, ring. Ring, klocka. Svara ditt mongo. Hej, Tompa gubben. Det är pappa. Nej, jag har ju fått anställning på Skansen här av Sofia, har ju blivit ny årsutropare. Jaha. Ja, jag vet. Men som du vet, som jag, så ändras det med åren. Och jag har ändrat mig en hel del med åren. Jag har blivit väldigt grov. Och sen ändrar mig angående Dennis Knutes barnbarn också. Trumgeniet, trumslagarpojken på trumslagarvägen i Vilda Väsby. Ja, du menar han som kom från Afrika för jävligt länge sedan, på 1800-talet eller i seklets början. Där sköt spiken i negen och han lever brett med sina fläskiga negläppar och säger Sig smile till socialkontoret och min svintunga labbtipis. Och den så trakasserade, överspända, översexistiska vrålkromosom mikrofonkåta trisomi 1 gull. Så Emma i Vasastan och Foxy Lady på Söder, de gillar ju såna där sydlänningar. Så de trodde de var någonting i klass med min fjärilsund Gulli. Men då gick de på punkt. Så direkt så hoppade ju Bob upp på förarsätet i Volvosuggan, taxi. Bargandes, Kjössanörd, Colin, utför bockan. Åh fy fan, Karl, uppifrån Barget. MT Morden, Majstången. Åh fy fan, då måste väl hunden Lasse ha stulpit. Ja, men det var inte ofta. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. På det sjätte smäller det.
och hundjäveln sprang in i en stolpe och det small till, jag lovade. Och jag såg den världsomfattande skepnaden. Och stjärnor, tusen och åter tusen stjärnor. Men det var genom en rockar. Det var farbror Sixten som hällde vatten genom en rockar. Och han var full igen. Och i full färd med att spänna på sig gun på köksbordet på långgården. Så hette skidbindningen på min tid. Men farbror Sixten var riktigt, riktigt skallanka. Ofri fangata. Ja, min kära farbror Sixten försökte ju sätta sig på gun. Men det går inte. Hon exploderade direkt. Precis som förra morgon. Så det där aset gör i princip alltså liksom alltså just som alltså fittunge ditt jävla as. Vad som faller hon helst in på de bulliga fläskiga snusläpparna, under snusfläskläpparna, kallar de Mrs. Obama och negerpojken. Så ut ur skinnsäcken for, ja det kom faktiskt, en jävligt ball faktiskt, blod ur skinnspik. Ja jävlar vad klämmen var, klämkroppen, Helge som tittar ut, som är gucko. Ja men om jag nu ska återgå till min farbror 60. Ja han gör precis exakt som förr. Fast grev Ture ifrån Tvärån, elektriken. Grej ihop det med Gunny Gunsan. Och det var för jävligt äggan. Men de klarar sig med livet som insats. Så livet har de bra. Nor ringer sig ifrån Nor. Inga jävla blodiga skinnspikare Tora Hörn här. Och som tittar ut som någon jävla krypande mås. Men om jag får vara ärlig så tycker jag inte att dalmanasarna är dumma i hela huvudet. Kukhuvud. För de har ju såna där jävligt ball faktiskt. Timbraka, Maluku, Underluku, Daniel, Topa och Gucku och hela kukhuvud. Men nu ska jag inte prata snusk på mig. Jag har mer att säga angående min farbror Sixten. Han är som förut inte om en fan ditt jävla as. Han gör som faller honom helst in. Men nu lever vi i naturkatastrofernas tidsnedräkning. Och det är ju för jävligt det, ta mig fan, ditt jävla as. Jag tror, ta mig fan, att morsan har fått kolik eller något skit. Eller vad det nu är för helvete. För urines barnbarns barn, det ärar för att jag gökul himself. Och hon får ju såna där jävelusiska vulkanutbrott, mest på nätterna. Sofie! Sjung trollfars godnattsång. Följt av jag cyklat till Goa, plus en mongolin. Då ska du se att vulkanen lugnar ner sig och att bli stilla igen. Jag hör ingenting, Sofie, sjung för fan! Ingen svar. Jag får prova med vrålapan Ann-Katrin då. Vråla Ann-Katrin! Ni måste ha förståelse för lappkärringens hjärtskärande primatkrig. Och Anki Ankan, Paul Anka i USA, som har igen för gammal mögelost på pitten och glidsalman kaptagon. Hör man någonting av Anki Fylkainen i Villa Väsbäl, Ann-Katrin Olofsson i Östhammar, säger det dessa av långtradan och bilarna så bullriga och så datoriserade och pipande och pippande tider. Anki Fylkainen i Villa Väsbäl har supersönder rösten, så henne kan vi glömma totalt länge på dygnet. Men Ann-Katrin sjunger fortfarande Jimi Hendrix syrakör. Henne tar vi. Nu var du rädd va Lars? Inte nog med det. Jag har börjat filma också. Och spelar in konstiga ljud. Så jag fick med mig lite av valarnas klagosång där från Marianagraven. Men jag tog med mig upp till Pellobacken. Så håller du hatten nu Ivan. För inga jävla kortspel om några pengar i sommarstug på Pellobacken. Här inte. Stäck och brev försvinn för tid och evighet. Till gött, nä. Hör du mig Ann-Katrin Olofsson? Jag hör inte. Men jag kan se det. Vi kan inte hålla oss med pokerextremister här på Pellobacken. Och det är blott ett ögonblick i sänder. För att det ska lugna ner sig för det. Angående min kusin Thomas. Sommaren med Monica som du ju var ute och åkte spark med på vintern. Det har jag sett på nästa radafilm. Så Ann-Katrin Olofsson,
Nej, glömmer inte. Pang, sa jag, så var hon borta som en dynamitgubbe i arslet på en katt. Fly high, fly high, så sa Jimi Hendrix. Och katt hittade faktiskt. Sig heil, socialkontoret. Min tunga lapptipis. Plus mamma. Mamma, mamma jävla glass. Tystböjk. Spurta var. Håll käften, pörk. Jag spurta hela tiden. Ingen jävla inget här med någon kungen i sängen. Den så trakasserade, överspända, sexistiska, vrål, mikrofon, kromosom, trisomi 1, kromosomen gun. Och jag, barnbarnet ditt, bara ditt liv. Så ska det låta er, fattar jag. Men gör inte samma sak som Eva i lustgården. Du. För nu är det den nya. Nej men Gunn, hon tror inte på de bibliska berättelserna, säger du. Men Tommy, det här är de mongobibliska berättelserna. Och nu är det Japp som gäller, från Marabou. Och det förbjuder jag dig, alla mina strängar på gitarren får du inte äta. Du får inte glömma, då slår du på fingrarna med skolinjalen. Hej då. Nej, nu att jag förstår. Nu börjar hon grina igen. Nu var för hård igen. Är du inte, ska du väl grina, lilla gumman? Du som har ju så förspänt med tunnelbana och stambana. Du är ju före din tidsräkning och kan hela 7 språk och 46-ans tidtabell baklänges. Samma som han är götte göttne. Blott 10 veckor gammal. Tycker du det, morfar? Det borde du väl haja själv, ungjävel. Vad leker du nu med för? Jag leker med en eldriven handvis. Jaha, leker du med en eldriven handvis? Vad leker du med nu för någonting? Nu leker jag med en solcellsdriven handgranat. Så ska det låta kalmrös osammanlag. Så rak i ryggen, mitt barnbarn går fram. Kan du göra fan på kall? Hon rullar vita kritor också i sin kritvita ariska. Du kommer att gå långt, ära för att jag gör det. Du kommer att gå i land och landa. På strand vid lilla Ladängen. Vad var det jag sa? Gå om till lilla Ladängen också. Jag fick vänta ett tag. Ända fram till år 2058. Och nu uppenbarade sig ett moln av rök. Där i solskenet på trappen vid torpet. Det var på den tiden då jag bara var 90 år. Då var jag mycket äldre än vad jag är idag. Jag har blivit klassföreståndare och mongomagister på den högre skolan. Fy fan, Karl-Kalle. Det var ju bra, tänkte jag. Sa jag. Är det högstadiet i Väsbyskolan? Det är grabbarna grus och grabbarna grabber. Gjorde på tonen Orum och till och med jag gick. Lite på skaj bara. På pricken i Gullis morrhår och Donald Trump peruk fick hon fram. Fy fan, Kalle, skrek han. Rätt ut. Det var för jävligt, Kalle. Men då sa hon att han hade gjort ett könsbyte. Dra du åt helvete, sa jag. Och Birgit, du som har gjort ett könsbyte. Bengt Lundberg och magister Gulsot i apotekskogen med Signal där vid Sparris. Och bagan i bagamassen och syrrorna och brorsorna i LM Eriksson. Vulkanen ska döpas, ta mig fan, Kalle. Säg det till Peres Birgit. Den 28 i denna månad och alla månader i framtiden i all evighet. Halleluja, amen. Krishna, Krishna, du ska ha det, du ska ha det. Var någonstans ditt namn? Sollentuna Islandskyrka. Det var som 17 krut och dynamitgummor. Blir det nu 75 år då? Nej, ingen sprit här. Hur går det för fyllkärringarna och fyllgubbarna då? Du är en idiot, pappa. Så du ska inte med alltså. Hör ni nu? Ett klickande ljud. Det är klickljudet. Från en Afrikastam i Vasastan någonstans. I stan. Det är fjantisen, smilfinken, gotlandsfåren från Bagarmossen. Och han har befogenhet att stänga ner musen på urinens dator i Villa Väsen. Så han har bullmuskörkortet, knullkörkortet kvar. Men han har åkt hem till mamma Gull. Och stänger ner hela hennes... Ja, jävligt stor faktiskt. Storbildskärma. Fy fan, Karl-Kalle. Sen
Sen så kastrerade han sin stora katt där vid stjärnhusen. Ja, det var hården i källan. Kortleken. Hjärtdamen. Med pitten. Men han hade skit på pitten i jävla. Fy fan, Carl Kalle. Så nu känner man ju sig som Jack på IT-verksamheten. Filmspecialisten. Nej, Jack de Ripper menar jag. Ja, det var då gången flest Tina kom med sin schäferhund från Åkersberga. Först så döda hennes schäferhund tuppen. Min tupp. Och sen så frös tuppjäveln ihjäl. Men det var fortfarande bara min tupp. Och sen så kom höken och tog tuppen. Hökarna menar. Det var Eva Granström och Sara Svalander. Så det var ju som ett fågelbord. Det var bara att picka i sig. Jakt-ripper. Jakt-tupp-ripper. Hej då Tommen från Finnbocka och alla gråhundar. För nu rullar jag ner för bokan. Var någonstans? Till Kringla. Hej då.